som sker med ena val. Ja, om du var jag, hade du då fortsatt gå, fast en tid har runnit ut, fast den är alltid hoppas nu. Hade någon av oss fått en likvärdig chans, hade Gud gjort så som jag gjort, eller gått en väg någon helt annanstans. Jag